Hej och välkomna tillbaka till Gymägarnas podcast. Och idag sitter vi inne på kontoret på ÖGA Training Center och har precis avverkat en av våra workshops igen. Och med mig har jag såklart Olof Johansson från Råstyrka Gym. Det här är väl andra avsnittet efter uppstarten efter vårt uppehåll som vi hade. Ja, precis. Mm. Så ligger nästan i fas. Ja, vi sa en gång i månaden ska vi lyckas göra det här. Det här är nästan. Ja. Men däremot så blev det väldigt, väldigt bra. På den här workshopen som vi hade precis nu så dök denna frågan upp igen. Och det är någonting som vi har tisslat och tasslat lite om innan. Så nu tänkte vi att nu fan kör vi. Och dagens ämne är ju online-tips när det gäller träning. Och det vi syftar på när vi säger online-tips, för att sätta det i lite kontext, det är ju olika träningsforum och grupper där du har en väldans massa folk som postar gärna sin träning och sina lyft. Och ni får ursäkta oss, vi sitter i gymmet här, så vi kommer smälla till lite emellanåt. Så går det. Ja, ni får överleva det. Nej, men just det här att man vill ha någon som tittar på kanske en knäböj och vill få hjälp att göra den bättre då i den här gruppen med 2 000 till 6 000 medlemmar eller vad det kan vara då, som har lite samma intresse. Det här är ju ganska vanligt. Det är en av vanligare posterna i en del grupper. Jag gjorde ju faktiskt en liten förberedande arbete. Jag gjorde faktiskt aldrig klart det, men jag satte mig och kategoriserade lite grann vilka typer av frågeställningar som är vanligt. Och utgick från några av de större, man säger, grupperna som finns på Facebook. Mm. Och det vanligaste är ju då såklart att vilja ha hjälp med teknik. Ja. Mm. Man tror det är många som vill ha hjälp med teknik. Hur bra hjälp kan man få med teknik online? Mm. Ja, precis. Och just i det här sammanhanget så ställs ju allting lite på sin spets. För av det man ser då så lägger man upp den här filmen på en eller två eller tre repetitioner i till exempel knäböj eller mark eller bänk. Och så ställs frågan, vad tycker ni om det här? Ser det bra ut och vad ska jag förändra? Om vi tar ett lite teoretiskt exempel, Olof. Nu har vi ett forum och Anna lägger upp sin knäböj. Hon gör 3 repetitioner och vill ha hjälp med att få den bättre. Vad kan gå fel? Vad kan gå fel med lyftet? Det är ju ganska mycket. Mm. Och saken med när det blir på det här forum att det finns så många begränsningar i så väldigt många olika områden. Så man kan börja med först och främst som är kanske begränsningen att det är en film. Det är en film på ett sätt och kanske ett par repetitioner. Mm. Och vi vet inte egentligen var hon ligger i sitt träningsprogram, om hon ens har något. Vi vet ju liksom inte om hon började för en månad sedan eller hon på i 3 år. Ja. Så vi får ju väldigt lite information från början. Man kanske får lite, men det är, om man ska börja med begränsningen så... Först om man kanske begränsar med kameran. Mm. Hur är den placerad? Ja, vad ser man? Mm. Bildkvalitet. Ja. Ser man överhuvudtaget? Ja, men precis. Och liksom hur nära och allt. Och sen så går det ju vidare där att då kanske du ser att det kommer upp lite konstigt marklyft. Mm. Till exempel. Men i och med att du inte har en kamera framifrån eller har en sidvinkel, så ser du inte att knäna går in lite grann. Att hon inte har en driv utåt. Liksom. Det är väldigt stor risk att man missar saker. Mm. När man har en vinkel. Sen så, jag ger mig ju på hela den här idén att en person som behöver hjälp, som har filmat sig själv då, och som själv inte kan se något fel på filmen, lägger då upp det på ett forum och så får man svar. Och de här svaren ska man liksom kunna, man ska kunna ta till sig och förstå dem. Men man kunde inte se dem själv. Redan där så har man ju liksom kanske gått över personens nivå. Mm. Och sen ska man då ta med sig det till ett gym, till nästa träningspass och kunna
applicera det. För så just där att kolla grejer i efterhand. Jag glor inte på jättemycket filmer som jag online coachar. Det är en del filmer, men då kör vi också sån här live online coaching då man är med i lurar och på film liksom. Ja, precis. På kamera. Det var ju någonting vi startade upp. Det är inte jättelänge sedan som vi började arbeta på det sättet. Men när vi började få in online-klienter så var ju det bästa sättet vi kunde komma på. Ja. Där man då kan be personen flytta runt kameran från olika vinklar och lyssna och man kan justera. Alltså där vi tar man ju bort många begränsningar. För då känner man ju där man jobbar med klienten. Och sen så kan man ju ställa frågor. Och så blir det flera lyft. Men så just det här med du har ett sätt teknik och så ska man kunna avgöra massor på det. För du har ingen koll på, som du sa, bakgrund. Ingen koll liksom på skada eller någonting. Man vet inte kontexten till varför personen tränar det här. Eller liksom, vad är målet? Vad är nivån? Ja. Det blir jättesvårt att liksom ge ett bra tips. Och sen då att man... Om man tror att personen ska kunna ta till sig det. Det där, det blir liksom för många hål i båten redan där. Vi kan ju ställa då den har vi frågan... egentligen inte gått till det riktiga problemet. Nej, vi kan ju peta in den frågeställningen till ni som lyssnar här nu då. Har ni någonsin fått ett online-tips som ni har kunnat gå in och applicera på gymmet som har förbättrat saker rent tekniskt i ert lyft? Jag tror inte det är jättemånga. Nej, men det kanske är en del, det beror ju på. Men hela, alltså när man kollar på det utifrån på liksom ren objektivitet så ser man att det finns många fallgropar. Och då är, som sagt, vi har gått in på problemet är också, vem svarar på det här? För i den här posten där hittar vi allt ifrån jag tycker det ser jättebra ut, kör på, du är stark. Nästa kommentar, nej men spänn latsen. Ja. Tajta till. Det är ofta liksom såna. Ja, men typ du kommer fram med höften eller du faller fram med ryggen eller liksom någonting. Det hade förmodligen varit ganska bra grej att säga ifall man är där då. Och se vilken skillnad gör det när jag säger så. För att personen behöver ju ta till sig ett tips, applicera det. Men sen behöver ju personen också någon som bedömer huruvida tipset hjälpte. För personen har ju läckt upp videon från början för att de inte kunde avgöra själva riktigt vad problemet var eller vad de skulle göra åt det. Så man har ju liksom den begränsningen där. Man måste ju tänka att stor. Ja, det blir ju en serie. För när du gör en förändring så medför det också oftast i alla fall andra förändringar. Oh ja. Fäll inte med ryggen, säger någon. Ja, men det är ju bra, för det kan jag också se som jobbar med det. Liksom, att, nej, det ska du inte göra. Men om du gör det, ja, då kanske du måste rulla upp stången lite högre upp på ryggen. Du kommer att förändra hur höften rör sig och så vidare. Så det är inte så... Det är väldigt lätta lösningar på en komplicerad process. Det är som att säga, men lyft snyggt. Eller lyft snyggare. Eller liksom, ta i mer eller något sånt. Alltså det löser inte problemet. Nej. För personen. Nej, precis. Och lite som du var inne på det här med alltså vilket typ av engagemang och hur mycket tid har personen att lägga på det här. Jag menar, det ser ju vi när vi kör workshops och har PT och sådana här saker liksom, att det är ju få saker som bara löser sig så där jättesnabbt. Utan man får ju jobba. Det är ju det lite att även ifall, nu får vi se, man kör ett PT-pass och så har man gjort så tekniken i böj är så pass bra som den liksom kan bli med den klienten just då. Och det kan vara perfekt. Då kan man ändå se försämring ifall personen inte lyckas ta med sig det här. Det har man ju varit med om. Då har vi säkert båda klienter som hela tiden behöver hjälp. Med sin teknik. För de går tillbaka. Eller de, av någon anledning så funkar det bra när de blir coachade. Får höra vad de ska göra medan de gör det. Och så har de svårt för att ta med sig det då.
Ja, men alltså jag tycker det händer, alltså, inte hela tiden, men det händer ju åtminstone kontinuerligt. Att man har klienter och så går det ett antal veckor eller månader och så kanske man inte har träffats under perioden. Ja. Och sen så ska du titta på det här lyftet igen när du träffas. Ja, precis. Och då ser det inte alls ut som vi kommer överens om. Det är ju lite roligt med det här med att vi har haft igång workshopsen. Hur länge sedan är det vi började? Ja, vi började väl förra hösten då. Ja, precis. Det är över ett år. Ja. Och då har vi haft återkommande. Mm. Och där ser vi ju som problematik att man då har gått bakåt. Eller inte bakåt, men man har ju inte behållit det vi tog fram på workshopen. Ja, och det behöver vi inte ens. Och sen har man en del som har. Ja, för det behöver inte vara så avancerat alla gånger heller, utan personen kanske faktiskt försöker, men han hade ett litet schema för att öka sin rörlighet i axlarna som han kanske inte skötte helt. Ja, men precis. Så det är mycket som kan komma i vägen och dra ut på processen. Ja, och sen har man det också med att någon som är nybörjare på första workshop är inte nybörjare längre och har nya problem. Det är, det är inget konstigt. Mm. Så det är inte konstigt att man inte tar med sig allting heller. Mm. Så, men vi ser ju det. Och då har vi lagt ganska mycket tid på tekniken på den här workshopen och fått den bra. Så man kan fråga sig hur mycket kan man få ut liksom av olika tekniktips i text på ett forum. Mm. Har vi det, den som lägger kommentaren också då. Vad har den för kunskap och erfarenhet själv av att lära andra? Ja, det är... Man kan ju liksom lägga den här vad han kan själv eller hon åt sidan. För det gör ju inte stor skillnad. Du måste ju kunna ge det till någon annan, vad den behöver. Ja, precis. Det är en väldigt stor skillnad på att lyfta själv som sin hobby och att lära ut som ett yrke. Och överhuvudtaget direkt man börjar liksom lära någon annan. Det blir helt andra spelregler som gäller. Mm. Och engagemanget. Ja, det kan vara en person som faktiskt kan väldigt mycket. Men när han svarar på den här frågan så kanske han... Ja, inte så mycket tid. Nej, han svarar på en femöring och så skickar han iväg det. Ja, för alltså det här liksom... Se till att driva med ryggen. Mm. Hade man ju kunnat skriva på väldigt många så här, liksom, marklyft och böjvideo. Ja. Liksom se till att bröstryggen kommer upp först. Mm. Så kommer det se bättre ut. Mm. Ja, ja. Mm. Det är just ett liksom, tips. Ja. Ja, men precis. Och, det leder ju oss in på det här med att det kommer ju faktiskt nästintill aldrig samma tips från de här 10, 15, 20 personerna som kommenterar på filmen, utan det är ju väldigt olika tips. Och så är det alltid den där personen som svarar på en helt annan fråga. Mm. Som har missförstått frågan. Den är lite rolig. Men det har ju med forum och grupper att göra. Hur det fungerar. Mm. Man får olika tips. Mm. Och då ska man liksom någonstans välja vem. Vem ska jag lyssna på? Hur ska jag göra det här? Mm. Ja, och då är vi ju faktiskt funtade så den mänskliga psykologin. Men vi kommer ju ta dem eller det tipset som tilltalar mig mest. Ja. Vilket kan vara helt annat från det jag faktiskt behöver. Ja, precis. Så liksom, problemet kan ju vara liksom att Mark eller Böj ser kast ut för att du inte har någon koraktivering. Mm. För att du inte får till det ordentligt. Därför wobblar allting överallt. Mm. Och så vidare. Och då ska vi träna på det. Mm. Och det, om någon inte har någon, då kan man inte bara säga sätt ett buktryck. Mm. Kan. Den personen vet uppenbarligen inte hur den gör det. Nej. Och det, hittills kan man se att, ja, men, säga att två personer av 6-8 stycken sätter ett bra buktryck. Som vi har att göra med. Ja. Det är väldigt olika, alltså vilken nivå folk är på. Så. Och man får ju tänka liksom, på ett forum. De som ber om hjälp är ofta inte de som liksom, håller på jättelänge själva heller. Nej. Utan det är ju nybörjare eller folk som har kommit till sin första platå. Eller de känner att någonting är fel när de lyfter. Och det är ju inte heller den personen som går och köper en bok eller letar upp någon vettig sajt som är liksom välremitterad. Eller
alltså du vet, ja, den söker ju kanske inte så aktivt engagerat efter svaren själv från början, och det tyder ju lite på ett dåligt engagemang, eller ett lågt engagemang. Eller också vill man bara uppmärksamhet. Det finns väl den också. Ja, givetvis. Antagligen. Och då när vi liksom snackar ansvar, och det går ju åt båda hållen. För ibland så kommer det ju också frågeställningar, men jag har problem att göra det för att jag får ont till exempel då. Vill man verkligen vara den som tar ansvar? Om du ger dig ett tips då, säg att din rygg exploderade för 3 veckor sedan. Om jag ger dig ett tips, det här ska du göra, då kommer det bli bättre. Om du sen exploderar hela din. Ja. Jo, men alltså det blir en dum grej, för att man ger tips utan att ha något ansvar. När man liksom jobbar som personlig tränare eller coach eller vad man ska kalla det, då har man ju ett visst ansvar då man delar ut. Ja, man drar ju sig från att ge dåliga råd. Dåliga eller riskabla eller tveksamma. Ja. Eller det, man får ju liksom tänka på det. Folk som tränar och så här som har gjort det i några år också, de är lite småharvade, många av dem. Och det är liksom, om det är rörlighet eller skador, det spelar liksom ingen roll. Va? Men saker kanske inte funkar. Du kanske inte kan göra den justeringen för att det går inte än. Så då måste du liksom ta dig igenom en process innan du ens kommer fram dit. Ja, och lite de här trådarna, det ger ju lite, vad ska man säga, känslan till folk som läser dem, som är nya. Att, amen, känner jag att tekniken inte är bra, då gör jag en tråd. Och så får jag massa uppmärksamhet och hjälp då, men det är inte så enkelt. Nej. Kan man ju lugnt säga, en timme med någon som vet vad han gör eller hon gör, det är värt mycket, mycket mer. Hade det varit så enkelt så hade ju vi inte haft jobb. Nej, precis. Nej, det är inte svårt att hitta teknik som går att förbättra och sådär. Det är det ju inte. Nej, men precis. Så här har vi ju liksom staplat upp och snackat lite om. Det här var liksom saker som vi ganska spontant skrev ner och filade lite på i några minuter av vad vi kan hitta för brister och problem. Ja. Och denna listan går att göras bra mycket längre. Oh ja, det är en riktigt sån här mångfacetterad. Men det man kan se rakt ut, det finns inte jättemånga liksom uppsidor eller liksom, jag kan inte komma på riktigt så här, när är det klockrent? Nej. Det är en grej liksom, om man tar på forum, ifall du har någon form av nivå. Om vi säger att vi har någon form av nivå, alla tävlar i styrkelyft och har tävlat och de sitter och skriver på ett forum. Ja, då kanske de har lite mer gemensam lingo. Gemensam språk, de har förmodligen gemensamma mål. Det blir lättare då, och det blir ändå svårt. Men ifall 2 stycken som liksom tävlar på någon form av nivå, de kan förmodligen ge varandra bättre tips över internet. För de kan förstå vad de menar. Ja, men liksom så här. De är inne lite i tugget. Sen ser jag inte så många personer som sådär ger varandra tips och heller på de här, utan det är ju mer nybörjarna och så ska alla gå in och säga sitt. Och då har man det hjälp liksom, kanske inte att det är de kunnig som skriver, för att den här nybörjaren som har bett om hjälpen, jag har inte verktygen att ta till sig det här bra tipset, och nybörjaren har dessutom inte koll på att den här personen som har skrivit det här bra tipset är den personen. Alltså är en duktig person, utan det drängs bland de andra. Och sådär, det är många problem med det, och man liksom, det är lite synd att liksom sprida en sån. Ja, men precis, att det är så här vi gör, att det är så här det är. Det är så här man gör liksom. Ja. Att, för det är... Nej, alltså det är ju ändå så, när det kommer till teknikträning så är det ju liksom
en jäkla massa trial and errors med små justeringar, putta olika bollar hit och dit, höften lite längre bak och lite längre fram. Det är liksom, ja, hitta det här naturliga. Ja, liksom här vi fungerar bra. Du får bra kontroll och så där, allt vad det kan vara. Mm. Precis. Nej, men det, mycket runtrantande. Mm. Det tråkiga är att vi inte har så mycket positivt att säga om det. Nej. Liksom, jag kan komma på då den situationen då det skulle kunna fungera. Ifall båda två har ganska bra kunskap om den träningen som de ska ge och ta tips om. Ja. Då kan man. Då är man också bra på att filtrera. Ja. Och så kanske det kan leda lite mer åt i alla fall en diskussion. Man byter några ord. Ja, men precis. Det blir mer en diskussion. Ja. Det måste finnas någon dynamik på något sätt. Det som jag tänker kanske skulle, alltså, som är en fördel eller som är positivt i det hela, så det är ju gemenskap och sånt. Ja. Liksom att man känner att man peppar och ja, men det ser bra ut och så här, att man blir glad. För det är ju liksom ändå så att verkligheten är ju den att de flesta har ju problem att komma iväg till gymmet kontinuerligt. Och alltså att då kunna mata in en känsla av att vi hjälper varandra. Den biten är väl bra, men det finns andra som bryr sig. Ja. Det är naturligtvis bra, men sen... Men om det hjälper din teknik i din bänk... Det är ju tvivelaktigt. Jag skulle säga det är förmodligen bättre att gå och se på en YouTube-video där någon pedagogisk, förhoppningsvis kunnig person går igenom och sen försöka ta till sig den informationen efter bästa förmåga. Mm. Det bara måste ju ge mer. Mm. Sen är det liksom slåsslag för tränarrollen. Ja, men precis, och det är liksom nu vi har online och man ändå kan köra live sessioner, alltså varandra tränare kan vara med på pass och kommunicera. Ja, det finns ju andra möjligheter idag liksom och få hjälp om man nu inte tar en PT eller då som är, alltså det optimala, det mest överlägsna, vad man kallar det så, va. Så att det är ju dessvärre så som vi säger här att vi ser ju inte så mycket positivt med det här, utan nej, och det blir ju en konstig grej liksom, så här, bara, men jag hade, och så skrev jag det på, så fick jag lite hur implementerar man det? Mm. Liksom, det finns saker som är lättare, men då har man nog kunskap själv från början för det är lätt att implementera. Mm. Så vad ger du för tips och råd till de här personerna som vad ska de göra istället då? Nu när vi har berättat att det här är kanske inte den bästa vägen att gå. Vad gör vi istället? Ja, bättre gratis tips är förmodligen att gå fram till någon på gymmet som lyfter och verkar ha koll och fråga om de vill offra 5 minuter av sin tid för att kolla på dina lyft. Inte omöjligt. Det är lika stor chans att de har det du söker som på forumet. Mm. Och de har i så fall fördelen att vara där. Mm. Och se, oj, det blev inte så bra. Men då kanske du ska göra så istället för gjort innan och så bara flytta upp stången lite och precis. Fortsätta vara. Annars är det ju att ta kontakt med någon som är professionell. Mm. Det kan ju vara värt det. Definitivt. Och liksom, istället för att halva runt med ett problem så kan man lösa ett tekniskt problem och fördelar av det. Finns det i dagsläget några forum eller grupper där det liksom är mer vettigt så man kan liksom, men ska ni ändå ställa frågor på det här sättet om ni inte vill göra det på något annat sätt? Finns det något bättre ställen som du vet om idag? Vi tar svenska forum eller så här. Ta svenska forum? Ja. Oj, oj, oj. Ja, det blev inte så mycket. Nej, alltså det var ju gamla Colosseum och satt och pratade träning, va? Ja, just. I tiden, men det är väl lite halvlött där. Mm. Idag så är det Facebookgrupperna olika, lite olika inriktning. Men nej, alltså just det här, det finns ingen bra sätt att göra det på. Mm. Jag menar, man kommer ihåg liksom
man får inte glömma liksom att de som det finns kan gott det... Om, det finns gott om artiklar, det finns gott om videos på YouTube. Vem är man lite kritisk där? Ja, och de, som faktiskt kan de här sakerna liksom, och har investerat i att lära sig dem och att lära sig att lära ut, de vill ju ofta ha betalt för det. För de har investerat mycket tid. Ja, precis. Va? Så att tro att man ska få det gratis av någon som hade kunnat hjälpa dig. Kanske är lite naivt också, och det kanske man måste uppmärksamma. Liksom, att gratistipsen, ja men one in a million kanske blir ett succé. Men för det mesta så är det förmodligen inte ens värt mödan. Nej, det är nog en ganska bra... Bra summering. En bra summering. Nej, men jag pratade med om Isabella Weisenberg för kanske något halvår sedan eller så. Mm. Och då sa hon ju det att hon lever i USA nu. Och hon sa att en skillnad är att folk förstår att det är ett yrke att lära ut. Alltså vara personlig tränare. Och att man är lite mer... liksom beredd att betala för annans tid. Mm. I Sverige så kunde det vara mer så här, ja men kan du kolla på min mark någon dag, vi bokar en tid och jag tar med bullar. Mm. Liksom så på styrklivsklubben. Mm. Och hon bara okej. Okay. Men medan där nere kanske mer blir de närmar sig med hej, liksom kör du PT? Och vad kostar det i så fall? Mm. Att det kanske är någonting som inte riktigt har kommit. I och med att alla de här gratis råd och tips finns, så kanske det liksom skymmer att det är bättre att göra det på riktigt och faktiskt få här sån hjälp. Precis, så om vi kastar då i soptunnan de här forumen och säger istället då att om ni nu vill ha gratis hjälp, om ni inte har pengar, det finns faktiskt folk som inte har pengar att lägga med, men ta er då till en styrklyftklubb. Ja, till exempel. Och försöka liksom anamma atmosfären, titta på andra. Och där är det ju liksom också en ideell förening som ligger bakom. Ja. Där det är lite kutym att man faktiskt hjälper varandra. Och de har kanske gemensamma träningar. Det har de ju här en gång i veckan nu. Man kan komma in och vara med. Ja, precis. Så då har man en mycket, mycket bättre man säger omständighet runt sig att få vettiga svar. Ja, en stor skillnad. Ja, så det kanske är, det är nog det närmsta jag kan komma på innan steget är att ta professionell hjälp. För den professionella hjälpen, där har du någon som kommer gå all in för dig. Ja, precis. Den stunden ni gör det ni gör. Ja. Och är det så att man har tänkt gå flera gånger, då finns det dessutom en uppföljningsplan och så vidare. Så att, det bygger på någonting. Mm, det blir så här, Rom byggdes inte på en dag. Nej. Så det är väl där i det ligger lite kanske. Vad händer sen då? Ska du fråga igen och igen och igen när du har satt en sak, nu kommer nästa. Det är, när tröttnar du? När tröttnar din omgivning på att hjälpa dig gratis? Det kan ju slå bak ut på det sätt också, att man kanske blir tjatig. Ja, men det har man ju sett på forum. Ja. Att de upplever en del individer tjatiga. Ja. Du startar alltid sådana här trådar. Mm. Ja, men guess what? Hans marklyft ser fortfarande dåligt ut. Ja. Så han har ju faktiskt en poäng att starta sin tråd. Han behöver fortfarande hjälp. Ja. Det är bara att han söker hjälp på fel ställe. Mm. Mm. Ja. Men vi ska väl nästan ta och rappa det här lilla mini-avsnittet. Det börjar bli mycket folk på gymmet nu med, så innan det börjar dunka och fan, det är så mycket liv i mickarna här med. Ja. Nej, men det var det vi hade att säga om det här, så lite negativt idag, men det är lite det här vi vill få fram också, att vissa saker måste få kritiseras, ifrågasättas och lyftas, för om vi vill att saker ska förändras och bli bättre, så kan vi inte bara gå runt och klappa varandra på axeln och tycka att allt är finemang, utan man måste våga säga liksom att okej, det här är faktiskt dåligt och det går att göra på ett annat sätt som är mycket bättre. Det går att göra så mycket bättre. Så eftersom vi inte har tid att sitta här mer, utan så vi går och arbetar med annat. Vi går och tränar och arbetar, och så hörs vi en annan gång. Ja. Ha det fint alla. Hej! Hej.